Stefan Milke, du har varit med här på Blodcancerförbundets 40-årsjubileum och föreläst om CAR-T-behandlingar. Yes. Vad betyder Blodcancerförbundet? Blodcancerförbundet betyder så obegripligt mycket. Det är en spelare som vi behöver för att kunna translatera nya behandlingar tidigare till patienten. Jag tror att det betyder väldigt mycket för patienterna. Jag vet många patienter som får en stor trygghet av Blodcancerförbundet, men det betyder också mycket genom det påverkansarbete som Blodcancerförbundet gör. Framförallt för att få igenom att vi får nyare behandlingar. Jag tycker ni gör en fantastisk insats. Jag tycker det är roligt att se att inflytande från patientgrupperingarna ökar och gör det med rätta. Alltså jättemycket tror jag. Jag tror att patientorganisationen måste in för att vi ska få tillgång till alla nya läkemedel. Att varken politiker och beslutsfattare förstår att det är liksom människor som drabbas när vi inte får läkemedel. Jag tror att det är jätteviktigt. Blodcancerförbundet för mig har under åren varit väldigt viktigt. Jag har alltid tackar jag när jag har fått inbjudan att prata på både riksmöten och regionala möten. Det har varit väldigt givande, bra arrangerade möten. Och ännu viktigare nästan är ju att vi har haft ett väldigt bra samarbete med representanter från Blodcancerförbundet när vi har arbetat fram nationella vårdprogram och riktlinjer för KLL som jag ska prata om senare och systemisk mastocytos. Det har varit jättenyttigt i det arbetet.